Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Här kommer ett game som jag har längtat väldigt länge på. Äntligen lyckades vi få 30 kills tillsammans i squad. Dock så är det solid gold. För att ska jag vara helt ärlig så tycker jag att det nya game modet är riktig bajsmacka. Epic släpper en grapple där du tar fall damage för det första när du använder den, vilket är skitdåligt. De släpper ett game mode som är jätteenkelt, där fyra lag kan vinna i varje match, vilket betyder att du vinner väldigt mycket, plus att du får winsen för det. Nu kan alla sitta och bara kränga det här jäkla game modet och få hur mycket win som helst. Jag kommer sluta spela, jag kommer inte bry mig om det, för jag tycker det är jättedåligt. Sen är det även så att de hypar det här game modet. De hypar det mer än något annat game mode som de har släppt hittills. Och ta bort solid gold för det här skräpet. Jag vet inte vad ni tycker. Ni får jättegärna lämna en kommentar om vad ni tycker om det här game-modet, det nya. Getaway. Återigen, jag tycker det är skräp. Jag kommer inte spela det mer. Men alla får tycka som de vill, såklart. Tycker ni det är kul, så kör på för tusan. Det är bara att jag tycker det är dåligt. Jag tycker de har tabbat sig med det här game-modet. Ni får jättegärna lämna en kommentar om vad ni tycker. Och glöm inte att lämna en tumme upp för 30-bomban! Ha det gott, hej! Nej, vi båda landar där så att vi är nära varandra. Ja, men det är inga vapen i det. Vart landar vi? Nej, men landa någon annanstans då. Du tar med dig, va? Hallå, Max. Nej, Kjell, kan ha, han, alltså, han har inte ens varit hemma en hel dag. Han typ åker två. Iväg så fort alltså, han kommer. Vi har två squads minst. Ja, vi har ett squad. Tre squads, tror jag. Det här kan bli jobbigt alltså. Fuck, jag har inget vapen. Det är ingen kista. Jag skar. Ammunition. Bra. Så får jag fan ass. Det värsta vapnet i hela spelet. En är jättelåg. Knockad. Så jag har ju siktet i honom. Hur dör han inte? Döda två. Den här Joel. Kom. Jag är jagad. Jag är så jäkla död alltså. Nej då, jag kommer. Snyggt. Det är en till. I huset lite längre bort. Ja, det är en. Alltså, jag hör någon här i närheten. Knockad. Bra. Håll koll. Knockad. Snyggt, Joel. Finisha. Jag har 4 HP. Han bygger upp till mig, tror jag. Det kommer till, tror jag. Oh, jag är knockad, han har sitt sin kvar. Jag har shield stealth. Åh, inga skott, jag har inga skott. Oh, vart tror du shield sen? Där. Det är 2 stycken. Jag tror jag blev av med skölden. Det var en hus south, om du kollar south är det en snubbe. Så jag har 18 skott på. Okej. Okay. Vid den här vändningmaskin, men det är din kista till vänster här. Försök komma närmare så att du inte träffar någon. Jag träffar han. Han till vänster healar, han healar. Med big shield och hela rubbet. Han springer. Nu har jag inga skott kvar, och nu kommer den andra säkert. Försök komma och... Han kommer för finish. Han är kvar. Nej, han impulsar. Ja, han är inne. Han kommer mot dig. 3 skott hade jag fick han. Ja, det är du som klingar. Ja, det är jag som klingar. Kom här. Har du han eller? Där är han. Jättelåg. Okay. Snyggt! Nej, det var inte du. Det ska nog vara en till annan fan. Okay. Så det var inte snyggt va? Gå för shotgun, gå för shotgun. Alltså, jo, det var snyggt. Ja, det var bra. Nej, ja, jag driver med honom. Han kommer här. Alltså jag hinner inte hjälpa dig, David. Det är så mycket folk här. Nej, nu dödar dem bara. Ja då! Du hinner komma, du hinner. Let's go, Charles! Vi fick 9 kills här då. Ja, vi har en nu bara. Det är bra att spela. Jävlar! Tror jag. Om du inte... Om du tycker double baron är helt okej, får du gärna byta. Ja, jag tar gärna den. Det funkar nu. Okej, du kan få den. Snyggt, Joel. Nej, I'm good, jag skar. Aha. Riktigt bra spelare. Behöver du... Ja, det fanns en heavy här, perfekt. Ja, oh, nice. Kom här, Joss, jag har 2 medkits. Ja, oh, nice, jag ska bara loota här borta. Ja, så. Att jag och Joel slår av, det här är lite sjukt. Det är väl klart ni klarar det. Easy game.
Oh. It's game, it's life. Själv ligger man på 6 kills där ja, från början. Ja. Det är inte fint skryt alltså, så vi fattar genera alltså. Här med kit här. Vi räknar ihop allt i slutändan. Ja. Ja. Då får ni gånger mitt gånger 3 fast då. Då står jag fortfarande ingen chans ändå. Riktigt bra spelat Joss. Tack. Det är samma. Tack, det är skottan. Det var inte svårt liksom. Kom så springer vi vidare nu. Ja då. Det här kan bli så det här double baron fauna, de var ju feta så närkamp. Ja. Närkamp är helt jävla amazing alltså. Då är den hur bra som helst. Jag skämtar om. Ja, han sover, stämmer. Ja, så har du ju super mycket material eller? Nej, jag har 30. Jaha. Eller 50. Ja. Den sista där borta kommer att åka och hämta honom. Jag kommer med impuls. Ja, kom så går vi och kollar om det finns rift. Sätt min hula där, eller? Ja, det finns rift. Så. Oj, jag såg lite skada. Öppnar du an? Tar du. Jag har ett turmal. Joel, ska du ha ett turmal? Nej, tack. Ska du stärka dem, eller? Ja. Vi kommer med rift mot er. Eller åk in i cirkeln, vi möts här. Tack Axel. Ha? Längta till lördag. Jaha Axel. Ha? Sitter. Du kollar bunkrarna här. Det brukar finnas loot i bunkrarna. Damn! De här golfgrejerna? Ja, golfbunkar. Fan, är ni golfer, Riga? I thought you were a golfer. Golfer. Jag ska ta några äpplen bara. Gör det. Jag tog lite fall damage. Här finns det. En pistol. Ja, vi taggar. Jag åker till skottan och ger Joel. Nej, det var folk i... Ska vi inte gå på dem? Det finns ju en rift kvar. Ja, men jag letar efter dem och ser inte dem. Jag vet inte om jag såg i syna kanske. Jo, de är där. Vi åker dit. Ja. Kom till Tomato-tempel till oss istället. Okej. Ja, vi bron är dem. Ja. Nej, det är folk här bakom bron också. Kul! Nice nade. Mockad! Nice. Han var säkert taggad alltså. Ja, jag sköt 36 i honom. Nice mannen! Fick du honom, den andra? Ja, yeah, ja. Yeah. Orga! Åh jäkla. Så ja. Ingen fara när det kanske... Kör oss! Kom så hämta... Vi kör riften på en gång. Alla fyra. Ja. Kom igen. Hur mycket får man för ett äpple? Är det 10 eller 5? Två minus, 8. Två minus. Kan de komma och bara ta dem? Vi hinner inte. Kommer ingen plats. Stormen kommer nu. Finns det något äpple till eller? Jag är hungrig. Ja, det finns det. Jag har inte mycket. Det finns en rift till. Han hoppade bara. Det finns en rift till. Det finns en rift till. Ja, jag såg det. Hejdå. Hejdå. Jag kör mot stenhuvudet. Där finns mer rifts. Ser du andra riften, Joel? Den du bytt upp det på, eller? Nej, den bredvid. Till höger nu. Detta, till höger? Det är folk i Dusty. Folk i Dusty. Fast ser du en annan? Det var en till rift där. Jag ser inga rift där. En knockad. Snyggt, Joss. Snyggt. Det var en till där. Jag går och åker på finish. Gör det. Nej, jag ser ingen. Jo, det hittar inte den andra riften. Men ta bilen och kom också. En till knockad. Gett. Vad fan står ni i riften, va? Kom nu, mannen. Jag plockar medkitsen. Pinner du ut, eller? Ja, jag tror det. Jag kan få er till det. Ja, till det. Ja, bra. Vi drar till Joel då. Eller ni kan stanna till att dra dit. Men det var inga folk där va? Ja men jag kommer till. Jag tar bilen här. Om vi bara stannar här så kan du ta bilen till oss så har vi en ny rift här sen. Det är en RPG där någon kan ta upp dem. Ja, tack snälla. Jag bara håller på att springa så här och leta efter riftarna. Ha det gott Erik. Nej. Ha det gott. Det går icke. Det går icke. Jag ska kasta iväg de här stinkis. Kiskran. Och de här!
precis dit du kastade med. Det är väl så. Bakom en sån där bakom trädet. Om ni är heavy. Om ni är heavy sniper på trädet. Jag skjuter under trädet. En knockad. Ja. Jag hade redan skjutit ett skott. Han är där. Skjut under. Snyggt alltså. Åh, han kompisar var knockade. Jag vet. Jag har snockat tror jag eller? Ja, jag var mutad hela gamet. Bra spelat. Eller hela fighten. Men ja, jag knockade han bakom trädet. Hallå! Ow! Nu har du rocket fuel? Kör Rift och så letar vi folk. Det är 19 kvar, så det kan bli ett riktigt jävla bra grej. Hur många är du, Joss? Jo, har du sett kuben? 10! Ja, 10. Där, de bygger eller... nere vid kuben. 14, 15, 16, 17, 19. Vi har 19 så länge. Skjut på kuben så skjuter kuben på dem. Nej, de är för långt ifrån. Stannar ni på berget? Nej, jag drog upp. Jag är nere i jag är på här lilla hopp. Ja, stannar vi. Nej, åh vad jag hatar att man hoppar så högt. En knockad. Vad det önskar inte hoppa ju. Oj, jäkla. Det är som kristallerna. Det är folk som skjuter från Arberg också. Det är Transformers aktivt. Oj, jäkla. Fel hopp. Alltså jag känner mig seger. Det är bara jag hoppar. Alltså du springer typ. Nu kommer guiden. Vad sa de guided? Skjut den bara. Det är lugnt. Åh, boys. Ej, har någon vet 30 spänn från Krantis Adam. Tack så jättemycket. Vilken kung du är, bror. Kung är du, Adam. Kung är du! Ja, en knockad. Har du lite rockets? Bra, Alex. Rockets. Kör mot dem, kör. Nej, jag har inga rockets. Två. Oj, jäklar, de skjuter bakom. Så alltid. Hjälp Alex först, så att det inte blir dubbelmarkade. Och David. Jag droppar två. Tack så mycket. Död. Bra. Snyggt. Alex, har du rockets? Få en salty nu. Ja, tar du. Död, få en salty. Boom, baby! Snyggt. Vilken jävla snipe, alltså. Jag droppar rocket här. Ligger bolt här. Har någon vetter... Tack. Har någon vetter shield? Ja, två stycken små här. Inga fler, eller? Ta en. Jo, jag behöver det. Två. Jag skulle med behöva två ifall det finns. Ja då, här. Han är med. Såg du någon? Ja, från salten någonstans, tror jag. Här bara sköt. Är ni större med grabbar? Jag menar zonen. Jag har jump här också. Jag har också en jump här. Fan vad segt man går den här. Ja, sjukt jobbigt här. Vi kan köra såhär super bounce-bad om ni vill. Bounce-bad. Skjut inte på gruven, för den skjuter på. Oj! Sådär typ. Det är någon som skjuter bakifrån. Hör du eller? Typ. Nej, jag sköt inte. Jaha, det är de som skjuter. Akta dig nu, David. Vadå? Ingen förra. Där ser jag dem. North. Ja, akta över oss med. Någon som riftar. Om vi ska lägga launchpad, lägg den innanför kuben. Du kommer hur högt upp som helst. Är det en launchpad? Jag ska bara hylla lite. Dulle sover, 4-1. Han sover. Okej, det är bara fint, gubben. Sjukt tråkigt att höra att den blir stulen, alltså. Oj, vem är det som launchar? Det är jag. Det var låga launchpad där borta, alltså. Ja, men vi kör en launch... okej, Alex. Säg ingenting. Bara kör. Hallå, super. Uppe på berget, va? Ja. Den här låg redan, så han har bara ut en bouncer. Ja, han springer där. Ey, vi drar upp på dem. Dra upp på dem. Vi kommer väl inte ens så högt, va? Jo, man kommer upp till den första. Ja, det är ju jobbigt, han har ju high ground på sig. Fast han är själv, David, där. Kör på. Du vet vad man gör? Nej. Ställ dig i mitten, sen bara backar du. Nej, det är två. Jag är här med dig. Jag och jag ser bakom. Klarar du, Joel? Ja. Här kommer han. Han kommer en till här. Och han är nere för. Han hoppar ner. Jag hörde någon alltså. En hoppar ner. Snyggt. Knockad. Snyggt. Var skjuter ni? Här nere. Ja, där nere. Död. Bra. Luften. Så fint du är. Luften. Ja.
Så fin du är, det var jag som tog han, men visst. Nej. Jaha, jag taggar han också HS i luften. Kills ligger här. Dusty. Kan jag få ett tre bounce pads i Joel, snälla? Ja. Gör det. Tack. Det är så nära att jag tar han där alltså. Jag har en launch pad. Jag ramlade. Ja, det var fel. Jag kör en launch pad. Fast vi är, har ju zonen. Sista tre. Då vi har zonen, vi har zonen. Sista tre. Yes. De har nästan zonen om dem. Jag går på dem, hejdå. Jävla galen. Over wants the kills. Japp, yep. Kör upp 36. Spring uppåt. Det finns en launchpad högt, nästan högst upp. Hejdå. De launchar också iväg. Nevermind. Jag vet inte vad jag ska spring. Jag kommer bakom dig. I'm coming. Och samma sak här igen. Ja, de är här. Ja, men David. Jag kommer. Bakom dig, David. Mocka 2. Yeah! Femton, oh jävla vad kill. 15 frallor, jag fick 8. Jävla gott. 28, 29, 30 kills. Jävla. Vilket jävla game, boys. Vilket game. Alltså det var sinnessjukt. 30 kills, jag har nog aldrig landat på så mycket.